1539 eller 1458. Vi skulle läsa den här med min räknare. Så Mikaela köper bananer som kostar 1920 kronor per kilo. Så 1920 kronor per kilogram. Hur mycket kostar bananer om hon köper A? 2 kilogram, så har vi 19,20 multiplicerar med 2 kilogram. Så har vi, jag tar fram min räknare, så ser man här, har vi 19,20 multiplicerar med 2. Så det är 38,4. Nej, den vill inte. 38,40 kronor. Köper man så på i affären så betalar man bara 38. Vi har B där. 2,5. Så 19,20 multiplicerar med 2,5. Där kom den. Så 19,20 multiplicerar med 2,5. Ni ser inte min. Skulle kosta 48. Ni ser inte min. Nej, det är någonting. 48. Min räknare och min smart notebook är inte kommer överens just nu. Okej, vi tar C då. Istället. Så har vi 2,65. Så 19,20. Multiplicerar med 2,65 kilogram, så får vi 19,20 multiplicerar med 2,65, så får vi 50,88 kronor. Köper ni i affären så får ni 51 kronor. Får ni betala D 0,65, så 19,20 multiplicerar med 0,65. Så får ni betala 19,20 multiplicerar med 0,65. Så får ni betala 12,48. Eller 12 kronor. Okay. Nu blir det 12 kronor.